mellan matcherna just nu, Patrik Hellman, hur återhämtar man sig efter fredagens Gais-match? Först. Ja, det första är väl att man går ut och joggar ner lite grann för att musklerna får återhämta sig, och sen handlar det om att äta, dricka och sova mycket. Om vi ser tillbaka på fredagsmatchen först, grattis till en målskytt först. Ja, tack så mycket. Det var ju, vi hade väl 4 hörnmål där och jag gjorde ett av dem, så att det var hörnorna så redan sån här gången. En sån match som man ska vinna mot Gais, hur svårt är det att gå in i en sån match? Det är klart, Gais jobbar på och kämpar, de ger ju aldrig upp. Och vi har väl lite grann hack i vårt spel, men det känns trots allt skönt att vi kniper den här segern. Så när man gör 3-0 på 6 minuter i inledningen, då tror man att det är helt klart då? Nej, det gör man ju inte direkt, men samtidigt är det skönt att leda en match för en gångs skull. Vi har ju legat under i 6-7 matcher, så att det var ju lite nytt också att hamna i överläge. Men nu är det Västerås på tisdag och det blir ingen lätt uppgift. Nej, det är en riktig toppmatch och det blir alltid bra tempo när man möter dem. Det är ett gäng som vill spela bandy. Det brukar alltid bli mycket mål och roliga matcher. Ja, det finns väl, det var ett par år sedan det slutade 9-8, men vi ska inte släppa in så mycket. Men vi får gärna göra 9. Ni har bara vunnit ordentligt här hemma hittills i den här säsongen. Förlust nollan, den ska vi hålla intakt även på tisdag. Ja, det är klart. Jag vet inte, Dan hade någon räknat ut hur många matcher det var på raken utan förlust där. Jag vet inte om det var närmare 30, så att här är vi starka. Och den håller vi gärna vid liv. Såklart vi ska göra det. Lycka till på tisdag. Tackar.